Glimt Sports Hockey presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Racketcenter i Karlstad. Nu är inomhussäsongen igång. Och Elektra Lindblad. Ja, då ska ni känna er hjärtligt välkomna till Glimt TV och Glimt Sports och Vi har en gäst idag som är en av de bästa genom alla tider i Färjestad BK. Och de flesta har nog bara mest gott att säga om honom. Rickard Wallin, välkommen! Tack så jättemycket! Fem år sedan, ungefär, sedan du slutade med hockeyn som spelare. Hur, hur bra tiden var! Det. Ja, fem år kan ju kännas både kort och långt ibland eh, beroende på eh, Kroppsmässigt så känns det väl som att det var ganska länge sedan som jag spelade, men ibland så får man ju såna här infall, framförallt så tycker jag att det märks när säsongerna börjar att man... Det liksom kryper lite i kroppen fortfarande. Och, eh, första åren var det väl ganska skönt att, eh, att ha tiden till sitt förfogande och kunna bestämma själv vad man ska göra och inte göra. men Samtidigt så, ju längre tiden går också, så, så eh, saknar jag det lite mer och mer får jag ändå säga. Så, eh, man kommer nog alltid vara lite hockeyspelare i hjärtat ändå. Men det ju av så där. Och... Alla vill ju ha en bit av Alinsan också, var det så när du slutade? Du fick men, välja bort lite och sådär? Eller sa du att du ville? Nu. Ja, nej, men det blev ganska tomt ganska fort kan jag tycka så här, även om jag fortfarande har uppdrag och har mitt jobb på TV som jag hoppade på egentligen direkt när jag slutade. så Den här uppmärksamheten som man får som elitidrottsman, den, är ju betungande på vissa sätt men också väldigt bekräftande så, så det märkte man ju fort, i alla fall tyckte jag det, att man, man saknar lite grann den där dagliga spotlighten som, som samtidigt var betungande. Men nej, det är ju, man, man är ju en vanlig människa, det tror jag de flesta är och man anpassar sig ändå till situationen. Men, men just det där att kunna kliva in i rollen som, som hockeyspelare ett par gånger i veckan när ingenting annat spelar någon roll. Man lägger bort alla tankar och telefoner och, och bara är här och nu. Det, den känslan är svår att, att ersätta, så det saknar jag helt klart. Mm. Du är ju dryga 40 då, men du har bott <laughs> över halva livet här i Karlstad. Det är, det, det är hemma nu. Absolut. Ja och hade ju någon säsong i juniorlagen och du gjorde jättemycket poäng. där gjorde du och Sen var det Troja ett år i Allsvenskan. Det, det, det var där du tog nästa steg. Det får jag säga. För min del var väl det året efter två juniorår när jag kom till Färjestad. Du har styrt poäng i juniorlagen. Ja precis. Jag fick en väldigt bra roll där och det var väl då när jag fick chansen att jobba med, med Harald Lyckner och vi hade Christian Berglund och Jonas Frögren med flera i det juniorlaget som, som jag tror att jag förstod att jag kan, jag kan nog faktiskt ha en chans att, att komma upp till A-lagsnivå. Men bli hockeyspelare till, till yrket också. Men för att ta det steget upp till, till A-laget så kände jag att det var ganska långt att få komma till, till Ljungby, då, till Troja som var ett, ett bra allsvenskt lag och stå på egna ben och, och bli vuxen lite mer på riktigt också. Det, det var otroligt nyttigt för mig. Även om de nio månaderna som jag var där nere var, var ganska långa med tanke på att alla i laget hade arbete vid sidan om. Då. Så jag, jag hade hela dagarna till mitt förfogande att träna på men också att det var ganska ensamt. Så så det var skönt när man kom tillbaks till, till verksamheten i Karlstad året därpå, där alla hade liksom samma scheman och gick på samma rutiner. För det var lite ensamt, men, men året i Troja just spelmässigt och, och de erfarenheterna som jag drog där nere, det var helt avgörande för mig att jag skulle kunna ta klivet och kunna, när jag fick chansen att spela i A-laget här i Karlstad, som, som ändå kommer med en viss press, att jag var förberedd på det sättet. Kommer tillbaka till Färjestad sen och då förspelar man vi för Söderström och Berglund, det lyckas direkt. Ja, jag var utanför laget eh, i premiären det året och, och eh, fick väl hoppa in lite sen eh, titt som tätt och, och redan från start så, eh, så gick det väl helt okej okay då får jag säga. Jag hade lite tur för min del också att eh, Niklas Sjökvist som, som var tänkt att och ha en given plats i laget var tvungen att sluta på sommaren så det fanns ju lite platser att kämpa om. Jag gick från min naturliga position som center ut som ytterforward för centersidan var så pass djupt där med Jörgen och Ulf Söderström och Mattias Johansson så det var ju inte, det var inte snack om något annat och vi spelade oftast på tre 5 Men just som du sa när jag fick spela med, med Uffe och, och Christian där så hittade jag ju min position där jag kunde göra de sakerna som jag faktiskt klarade av på, på A-lagsnivå, alltså spela offensivt, det defensiva kom senare i karriären och det är erfarenhetsmässigt något som jag var tvungen att lära mig. Men, men de två gjorde att jag fick spela till mina styrkor och jag fick väldigt mycket förtroende av Gunnar Johansson också som var huvudtränare där att äh, presterade man så fick man spela och, och det var en väldigt hård konkurrens i, i laget men också ovärdeliga läxor för, för karriären som kom. Mm. Sen skulle bygga sin ishall här då. Och ja, det, det måste vara en, för mig alltså, det, det är nog den grymmaste säsong och, och det här slutspelet där. Vi hade ju Jönsson då, som man pratade om, det var om ligan och allting, men det var ju Uffe Södersrum, eh, Rickard Vallin och Ditte Kallt. Ja, ni, ni, ni producerade ju klart mycket mer och var väl egentligen första kedja då. Ja, vi hade väl Vilken inte. playmaker han var förresten, ja, Södersrum, ja, ja, Han var hade... lite bortglömd. Vi hade ju som du säger det, det året 2001 när, när hallen, den, den gamla ishallen skulle ersättas med Löfbergs arena. Det var ju Löfbergs lila arena som det, det blev. Eh, det var ju ett jätteprojekt och vi, vi spelade. klart att vi märkte ju av det där att pålarna kom in i hallen redan under säsongen och direkt vi förlorade finalen mot Djurgården. Det ska vi kanske inte prata alltför mycket om för det är inga roliga minnen. Men eh, redan när, när liksom pucken var i mål den sista avgörande där så kom de in och började riva hallen och, och sen var det ju full eh, Det blev väl ett startskott också för, för revanchen för, för laget Färjestad också. Som du säger så hade vi ju Jörgen Jönsson och Peter Nordström med, med flera som drog loket erfarenhetsmässigt och, och kanske spelmässigt. Och jag och Uffe blev lämnade av Christian som åkte till NHL. Eh, Dieter kallt var invärvad som tänkt ersättare till Pelle Pressberg som gick till Frölunda, eller var i Frölunda. Eh, funkade inte riktigt så bra med Jörgen och Norda så alltså, vi, vi fick honom i våran kedja och det var ju en, en, också klockrent eh, komplement till oss. Han sköt ju på allt och, och jag och Uffe spelade pucken mellan varandra och försökte leta det in till dit. Och, nej, vi hade ju en, en super, super bra kemi hela, hela året och eh, fram tills eh, Uffe blev skadad i semifinalerna så alltså, var som ett självspelande piano nästan, en sån säsong som jag tror att eh, det är inte så många som får uppleva det självförtroendet som, som jag hade, som vi hade som kedja och, och som lag betraktat också eh, förlorade vi sex matcher tror jag med träningsmatcher på hela året. Och, ingen förlust i slutspelet. Nej, ingen förlust i slutspelet. Men det är så här tatt. Så det, ja, vi, vi var ju inte bäst i alla matcher men vi hade också Martin Gerber i målet som spelade på ett annat sätt än egentligen alla andra målvakter i, i elitserien på den tiden och gav oss chansen att vinna alla matcher just. så. Med den skickligheten och det målvaktsspelet och konkurrensen och nej, det var tränarteamet också. Bengt-Åke och Tommy Samuelsson, Bokulon Lennartsson. Eh, arenan, eh, så alla som jobbade runt här, alla kände nog att vi hade en del i det här. Allt från de som, som jobbade i restaurangerna och, och um, ismaskinister. Det var verkligen ett, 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 en kollektiv revansch. Så. Det, det till var... och med varum på Plazanas då? Ja, säkert. Det, var, också. det mm. var ju inte jag så det vet Nej, jag inte. Nej, det andra var det. <laughs> ja. Nej, det var kul, kul minnen såklart. Och det är 20 år sedan. Det känns, eh, det känns inte som det var så länge sedan ändå. Arenan står sig fortfarande fint så, men det är klart att eh, hockeyn har utvecklats en hel del sedan dess. Nordamerikas, sedan... Eh, eh, hur gick det till när du bestämde dig för att... Tar chansen i Minnesota då? Ja, jag kände väl att de hade varit på lite löst så där året innan också om jag var sugen att åka över och då kände jag absolut att jag inte var redo. Men efter den säsongen som var så kände jag nog att jag hade mer att förlora på att vara kvar. Att det kan inte gå lika bra ett år till. Vi har ingenting mer vi kan uträtta här. Man kan bara, man kan bara vinna SM-guldet igen då. Och, med facit i hand så erfarenhetsmässigt så kanske jag skulle ha behövt bevisa att det inte var en nedgångsföreteelse på det sättet och spela lite mer i landslaget. Men eh, jag kände mig ganska färdig för att åka över och ta chansen och just med det självförtroendet som jag hade när jag åkte över så... – Och det lite otur en skada Du var <tryck> ja, på väg in i Minnesota ordentligt då? Jag, jag hade ett jättebra träningsläger, blev nedskickad till Houston vilket var en, en liten del av utbildningen också. Eh, sen kom jag upp och spelade, gjorde mål i min första match och bröt handen. Så lite otur där med, med just den biten. Men eh, om man ska vara ärlig också så för, för mig att ta chansen och, och spela mig in i NOL så, så hade det krävts att man hade lite mer flyt på rätt ställe. Det är inte så att jag eh, kan sitta här och säga i efterhand att jag skulle ha blivit en en superstjärna var... i NHL om jag inte hade brutit handen men jag hade haft bra chans att, att, att hålla fast vid den där. Det handlar om att få in foten där i rätt läge också. Men totalt sett så, så är jag ändå glad att jag tog chansen och att jag kämpade mig igenom tre år där borta med, med lite framgång och, och lite hårt jobb och, och många erfarenheter även där. Mm, du fick ju lite grann att jämföra med, för sen var ju i, i Schweiz också i Lugano, där en poäng per match, där var det måste ha en, varit en kanonsäsong. Där. Ja, det var det också. Jag vände ju hem till, till Karlstad ja. året efter lockouten mm. när jag inte tog plats i NHL på det fjärde träningslägret. Eh, det kan jag väl också i efterhand känna att jag gav upp. Inte för tidigt, men just de, den säsongen lite för lätt. Men jag var färdig med mentalt och, och, och kriga om platser och, och, och vänta på min chans. Så jag vände hem och så vann vi SM-guld 2006 efter en brokig säsong. Och, då, efter det året så var det fullt i laget med, med tanke på att det hade gått så tungt så hade man värvat in lite namnkunnigt folk som, som var på väg in. Så, då fanns det ingen plats för mig jag hade tur att få komma till, till Lugano som i sin tur blev av med, med några spelare sent som gick till NHL, Petri Nummelin med, med flera. Och, eh, Eh, jätteglad att jag fick komma dit också och det var också en sån säsong där jag hittade en, en sån kemi med Jukka Hentunen, en finländsk högerskytt. Lite, oh, så hej. lite som dit är kallt, men han spelade finska landslag i många år och var väldigt duktig på att transportera pucken, tuff trots sin litenhet. Så hela det året så gick, gick ut på att jag och han eh, försökte komplettera varandra på bästa sätt, vilket vi gjorde också. Så, eh, kul, kul liga där, där jag fick vara den som, som skulle ha axlarrollen som första center. Och, eh, klarade att och, och göra det också, växte av, av det eh, som, som spelare på många sätt. Mm. Eh, sen var det bara det hem igen. Jag, jag vill komma till det 2009 där för då var det ju liksom ett vägskäl för då var ju Jörgen eh, nära på klar och då skulle du ta över. Det, då. Ja, men det var en del i att jag vände hem var att eh, när de kom och, och, och erbjöd mig att komma tillbaka så jag minns när Håkan ringde, det Håkan Roob att jag trivdes otroligt bra i Schweiz. Och, och Ville nog egentligen skriva på och vara kvar där. Sen drog det ut på tiden och när Håkan ringde så kände jag bara ja, men det är klart det är ju hemma och just få chansen att spela med Jörgen och lära mig av honom de sista åren. Man fattar ju att det var kanske inte så många mil kvar i, eh, i tanken där. Så, eh, det var en del i beslutet då. och sen blev det ju två lite stökigare år för Jörgen då, som, som hade skadeproblemen. Det, det blev en, en bra Bra övergång där. – ja, alltså, det, det, det är ju egentligen en dynasti där, från när Jörgen kommer och sen så är med och förlänger den här sen också då. Färjestad, var mycket finaler som det spelades då. Färjestad spelade ju sista matchen lasta år, och enda år. För publiken och för alla i stan. – Ja, nej, men det, jag lärde mig ju som sagt otroligt mycket, och inte bara av Jörgen, men framförallt kanske Jörgen eftersom eh, han var den bästa spelaren, han spelade center som jag gjorde. Eh, han hade ett sätt att vara som, som tilltalade mig väldigt mycket. Superfokuserad på matcherna, eh, ganska avslappnad när, när det inte var match. Och, ja, men ställde krav på sig själv och på, på de andra. Men vi ska också komma ihåg att det var Thomas Rodin, Pelle Prästberg, Peter 22, Nordström. Ah, exactly. 72 Eriksson, Gregor Arthursson, Mattias Johansson. Alla de var en del i den kulturen som hade byggts upp av, av Samuelsson, och Rundqvist och, och Loob och, och det gänget. Så, min uppgift var att försöka suga in mig så mycket som möjligt och sen föra det vidare i den mån det gick. Och det gick ju ett tag till att föra det vidare men det är svårare och svårare att behålla de där kärnspelarna under någon längre tid. Och jag är i alla fall otroligt glad över det jag lärde mig bara om att få vara runt de här killarna. Då mm. tog du över som kapten i Färjestad och då fick du ta över att Jörgen till Kronor också? Ja, inte direkt så men det var någon turnering, några turneringar som jag fick ha ett se på. Även till kronor och Det är klart att eh, ju längre man hade varit med och jag gillar att, att få ansvar och, och få vara med och påverka så eh, det är klart att, att det var en stor ära men just när, när det händer och just under karriären så är det inte så mycket som man, man tänker på just då utan det är mer att man eh, i alla fall för, för egen del kände att man vill bidra med det man har att ge och är det någon som, som tycker att man har något att ge där så då är det bara att gå, gå in så, så hårt man kan. Mm. Toronto emellan där, tio där också. Ja. får spela i Hockins äh, mecka. Mats Sundin var ju king där och Börje Salming var en tidigare. Hur, var, hur, är, det komma, hur är det att spela i Toronto? Ja, det kom ju lite överraskande i min karriär där precis eh, efter det som, som Jörgen la av. Och inte alls någon tanke på att jag skulle få chans att åka över till Nordamerika igen. Men när den dök upp så det fanns det ingenting att tveka på att få komma till, till Toronto. Det var, eh, det var en dröm på många sätt eh, som, som blev tuffare än vad jag kanske hade hoppats såklart. Vi hade ett tufft år som lag och, och för egen del från att få väldigt mycket istid och väldigt mycket chans att påverka och spela alla sorters situationer så, så hamnade jag i lite fack där det var lite svårare att och, och lyckas på, på det sättet som jag var van. Så, eh, jag var 30, runt 29 var jag väl när jag åkte över och, och var väl egentligen lite för gammal för att försöka slå mig in på allvar men jag är stolt över att jag Spelade den säsongen 60 matcher tror ja, 60 jag blev. Ehm, och det var ju långt mycket mer än jag hade hoppats att jag skulle få kräma ur. Ehm, när jag vände hem från, från Minnesota och att jag skulle få chansen att komma tillbaks. Men för att svara på frågan med Toronto så var det en, en oerhörd upplevelse. och Jag tror inte att det går... – Får du känna igen det? – är inte riktigt så. Va, utan det var väl mer just den här pressen som blev runt laget, uppmärksamheten. Jag har alltid tyckt att det var var en del av jobbet, kul med media, kul med, med allting runt omkring, men där var det som att det, eh, det tog lite energi, ifrån, inte från mig kanske primärt, men fr från spelartruppen i stort, att vara så påpassade hela tiden. Det var fem, sex journalister som följde träningarna dagligen, alltså varje steg, varje uppvärmningsskott man tog. Och, eh, det blev svårare att hitta den där spontaniteten och, och just med tanke på att det gick så pass knackigt som det gjorde Inledningsvis för oss så blev det en, en väldigt tuff säsong så men glad att fått varit där också och, och, och testa på och ändå känna, för, för min del så kände jag att det bevisade för mig själv att jag, jag hörde hemma där, att jag kunde spela med, med de bästa och mot de bästa. Så. Det, det var också en skön känsla även om det inte kanske gick som jag ville rent hockeymässigt. Så sätt. Nej, för hockeyn och Kanada. Liksom. Ja. Jag hörde Andreas Johansson intervjua en gång och han sa att Erik Karlsson var näst mest känd efter presidenten i Ottawa. Och, och jag menar Mats Sundin i, i Toronto. Det, det, är, det, är ju, ja. det har ju varit stort här genom åren va? men det där är nog enormt där. Ja, men det är väl det. Och sen är det så stora städer också. Toronto är, jag vet inte hur många som bor där. Är runt, med ja, åtminstone beroende på hur man räknar mm. områdena runt så, så är det som halva Sverige bor i samma stad. Och, och det är klart att eh, nästan alla har en åsikt och, och favoritspelare. favoritspelare. Det, det är en, en häftig miljö att vara i. Men, eh, Ja, det, det var för egen del inget som var betungande på sidan om att man blev igenkänd eller, eller något sånt. Utan det, de har en väldig förkärlek för att hylla sina hjältar och de som, de som lyckas blir igenkända och de, de blir som kungligheter. Börje Salming var och visade upp sig några gånger på, på läktaren och runt träningarna när jag var där. Och man, man märker ju vilken status han hade och, och um, vad han har gjort för att, för att förtjäna det. Att Mats Sundin klarade av att vara lagkapten med, med det medieuppbådet och det, vad ska man säga, um, att kunna ta press både på vinst och förlust och göra det samtidigt som man presterar på den nivån. Det, det är nästan omänskligt faktiskt och, och göra i, i min bok att, att hans insats som spelare i NHL blir ännu bättre just att klara av att leva i den miljön. Mediascrowns kallade eller lite för så kanske han står där och så står det hur mycket journalister som helst. De står meter bortanför. Ja. Exakt, och det blir ju, ju längre man jobbar mm. med varandra som, som journalistspelare så blir det ju lite mer luttrat. Och, och mm. Det är klart att det, mm. man måste ha ett enormt tålamod för att klara av det där. att att kunna föra lagets talan och stå där med, med rak rygg och, och ändå ha energi kvar, som jag sa, och träna och spela och leverera. Det är, det är häftigt, men det, är, mm, det visar bara på vilken speciell person, eller vilka speciella personer båda de två har varit. Men det var ju långt fler eh, utav de legendarerna som smög omkring. Wendell Clark, eh, ja, Doug Gilmore, Tide som smög i korridoren Även om han var den största spelaren genom tiderna så var det ju en personlighet som, eh, som uppskattades väldigt mycket i Toronto. Så. Nej, det var som sagt många minnen och svårt att förbereda sig på, svårt att förklara också i efterhand exakt hur stort intresset är. Mm. Hemma i sen då 11 och då är det ju du som leder laget och så är det ju Christian, Jonas Frögren, ni får in Sanni ni har hållit ett bass. Det är ett jäkla bra hockeylag och så ja, får ni vinna igen. Ja, det var inte jag som, som ledde laget så utan det blev ju mer en, en en ja, bra jag, var, jag var rätt nära laget ja. många av de där åren här, från tidigt 2000-tal. Jag okay. såg hur du förändrades. Mm. du blev ja, det, det ju, ble ju förbannad ja. när han kom in och du blev lite mer att jag ställde krav. Ja, men vi hittade ju en, en form av utveckling av det som vi hade sett i, i, hos de här killarna som jag nämnde tidigare. Jag tänker på, på Frögga och Christian och Sanny växte in i den rollen också, men även Anders Bastiansen och, och vi hade en väldigt bra mix. Eh, Martin Säf, ska vi inte glömma, Pelle Prästberg var hemma det året och betydde jättemycket. Micke Johansson och Dick Axelsson och Patrik Lund var de Klag. unga killarna som bröt... Om alltså, man tittar på den laguppställningen så var Emil Kåberg, Mattias Sjögren och Pelle Pressberg i fjärde kedjan i slutspelet. Och mm. Jonas Brodin spelade en, som sjätte back och gjorde det fantastiskt bra. Så bredden var ju helt otrolig. Målvaktsparet med Nils Torp och Salak också helt okej okay så här när man tittar på 10-11 år tillbaks. Så, nej, det var en, en, häftig, ett, ett, en häftig säsong men Uh, också mycket förväntningar som skulle hanteras och som du sa så blev man ju otroligt fokuserad och uh, vi, och ville, och, vi ville verkligen vinna det året. Vi visste att vi hade skrivit fyraårskontrakt, jag, och Christian och Frugga, mm. men det var ju liksom ingenting att vänta på utan alla var otroligt uh, fokuserade och efter att uh, att vi lyckades skruva ihop det där. Vi ska också nämna med tränarteamet där, med, med Sammen och Jörgen Jönsson och Leif Karlsson, Erik Granqvist. Utan dem och, och deras inlevelse och förmåga att skruva på rätt, rätt detaljer och hitta rätt roller, så då hade vi stått oss lätt. Jag tror vi förlorade sex raka i februari till exempel och det är väl någonting som, som årets Sverigsta lag kan dra lite, lite lärdom av också. att det, det går inte spikrakt uppåt hur bra lag man än har, utan det handlar om att och utvecklas hela tiden och sen tajma i rätt läge och vad som bäst. Så man vinner inga SM-guld i, i september, och oktober, men man förlorar dem heller inte. Så det är tålamod som gällde och, och det var en fantastisk känsla när vi när vi hittade det. Där. Vi kände ju inför inför framför allt finalen mot Skellefteå att det här förlorar vi aldrig. Men det kunde man ju inte säga och man kunde nästan inte tänka det högt för sig själv. Men, men den känslan fanns där att vi var när, närmst till oslagbara. Tio år sedan. Mm. i våra här också som, ja. och det är ju senaste guldet här men alltså jag ska komma tillbaka lite till resan här, här men sen så vidare och säsong 14 var det ju final också då, det var ett av dina sista år där och då var ni ju ungefär samma gäng men ni, ni, ni rådde inte på Bors och, och Det kanske var omvänt mot att vara var 11 då hade längre i sin ja. process där. Så var det. Det var ett otroligt bråkigt år, framförallt personligen för mig som jag fick diskbrock i ryggen och spelade igenom det och skulle väl kanske inte ha gjort det heller. Så både hälsan och självförtroendet var ganska långt ner men, men vände någonstans där runt slutspelet. Eh, eh, Spelarrekryteringarna hade väl inte varit lika lyckosamma de, de åren innan. Det var mycket transatlanter ett tag och det kostade. Det kostade men vi hade ändå en stark kärna kvar där med Bastiansen och, och Holtet. Och, jag själv och Sandy hade sluta i och för sig om vi hade fått in Tollefsen. Men vi hade, en, vi hade en ganska stark eh, kärna med, med personligheter i gruppen som gjorde att vi trots att det var krångligt kunde eh, krångla oss till final. Eh, även om vi var helt chanslösa där, det får man väl säga, mot Skellefteå. Vi var otroligt, otroligt nöjda. Deras alltså unga killar där kommer fram också. Ja, men många som, eh, som var otroligt nöjda med att ta sig till final där och det visar ju också det här att när man, när man eh, när man kommer dit då måste man ha den där känslan av att man är oslagbar, inte att gud vad gött att vi är här. Utan, eh, man får aldrig slå av på gasen. Utan det, var, det var för få som man fokuserade på att ge Skellefteå en match utan var väldigt nöjda med att ta oss dit. Sen mm. eh, så du att du spelar något år till men du är inte riktigt fräsch. Det, det är ju gärna att det blir något år extra. Ja. Nej men alltså, jag, som jag sa, den säsongen där när vi tog oss till final så var jag ju helt värdelös egentligen hela året men i slutspelet så hittade jag tillbaka, så kände att jag ville fortsätta spela. Sen var det lite diskussioner om Färjestad ville att jag skulle vara kvar eller inte och jag accepterade en, en roll längre ner i laget. Och... Du skulle avsluta som Jörgen gjorde? Ja, det hade jag tänkt och jag kände själv att jag hade mer att ge men nej, jag hittade väl inte riktigt rätt i, i positionen i laget även om jag tycker att jag gjorde min roll till så pass bra jag bara kunde ut efter förutsättningarna. Så jag är jätteglad att jag spelade de sista åren även om de inte blev som jag ville. Um, och inte förlaget heller för den delen. Så, um, när jag sen inte fick vara kvar efter 2016 så, så tog jag beslutet att uh, det räcker att spela. Uh, kroppen var ingen fel på. Uh, det var väl självförtroendet och just den, uh, den förmågan, att, eller den chansen att spela i, i, i en omgivning där man kan påverka och, och göra de sakerna som jag vet att jag var bra på. Det, den fanns inte här och då, då fick det vara. Ja, men det var ju lite skillnad, så jag tänkte på när Jörgen då efter guldet 09, han spelade mm. ju fjärde hand, och Nordström och Åslund var ju där. Då var ju ni, då hade det ju er som drevet det fram och då behövde inte han kanske... Han, han var med och fyllde i han. Ja alltså de, då hittade man den balansen att vi, vi hade jag själv och, och några till som som kunde driva laget framåt offensivt Avgöra fortfarande. Ja, men, men det var ju sen när de fick jobba i lugn och ro, Peter Nordström och, och Jörgen Jönsson och Per Åslund spelade mm. i, i fjärdekedjan mm. också som det var sagt när slutspelet började. Eh, som jag minns det så de, man gick ju alltid och litade på att de gjorde jobbet också. Eh, det var ju deras styrka, att det var pålitligheten. Men, men sen hittade de sin växel till finalspelet och då var ju de bäst i, i finalerna och, och avslutade ju verkligen på topp. Så. Då blir ju de vinnarvapnet där, så det gäller ju att ha bredden och ha spelarna som accepterar lite mindre istid och sen kan, kan höja sig. Men eh, det är inte så, varje år det händer och det är speciella spelare vi pratar om eh, med, med Peter och, och Jörgen och, och Thomas Rodin också som började ja, bli lite Men om man då skulle fasas ut hela den här tidiga 70-generationen? Ja, det blev väl... Eh, mm. för, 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 det är svåra beslut. Men, ja. Man tycker ju alltid att man... Eh, Um, man har lite mer att ge och, och ibland så är det rätt beslut och ibland så går de lite för tidigt. Jag kan ju tycka när man tittar att just den här balansen mellan lite äldre spelare och lite yngre spelare att, att ibland så, så prioriterar man yngre spelare lite för snabbt och, och, och inte riktigt hittar just balansen där med att ha erfarenheten för att um, ja, men veta i vilka lägen så, som man ska um, uh, göra rätt saker. Så det, det, det är väl som livet i stort att det <laughs> Det är bra med erfarenhet och ibland så är det bra med ungdomlig entusiasm som kompletterar det. Så, så den balansen tror jag stenhårt på i, i alla lag. Och det är väl det svåra pusslet att lägga som, som sportchef eller som tränare och just hitta den perfekta balansen som, som ett tag fanns här nästan varje år. Ja, du, du vann ju fyra guld och du var ju långt fram i laget på alla, alla fyra där. Och det, det, är ju, det är ju få, få lag som är förunnade att ha spelare som är med så länge. Ja, jag tror jag, ja, du och Jörgen och några ja. till som jag har nämnt här som kunde vara med. Så det ser inte ut så idag? Nej det gör inte det. Det är Frölunda med, med Joel Lundqvist mm. som, har, som har haft den rollen och, och Växjös Robert Rosén och, och, och de killarna. Det gäller att ha några som har varit med och som behöver inte alltid kanske vara bäst och ligga längst fram men, men man måste ha det där drivet och, och vara liksom tränars förlängda arm i, i laget tror ja, jag. Det, är det som är längre ner i laget ska ju ha några och titta på. Ja, som ser att de gör det här. Ja. Ja, men det blir det svårare och svårare både i, i Sverige och utomlands också att ha, ha det här eh, tålamodet också. Och såklart man inte ska sitta och vänta på sin chans för evigt men jag kan ju tycka utifrån sett att eh, det är många som vill flytta runt lite för snabbt ibland istället för att ha förmånen att lära sig av de bästa som mm. finns och, och ta upp kampen i rätt läge och sen när man då får chansen så, så är man redo. Vilken är det bästa du har spelat med? Den bästa jag har spelat med? Ja, ta några stycken här som ja, men Jörgen, Jörgen är ja. ju naturligtvis. För mig är han nummer ett, både sett det han gjorde på, på träning och match här och i, i Trikroner. Kronor. Nej, men han är otvivelaktigt den bästa och Kenny Jönsson, hans bror som jag spelar med i Tre är också väldigt snarlika, fast Kenny var ännu mer dominant från sin backposition på, på den allra högsta nivån. Så, är ja, fantastiska spelare och, och killar. Sen spelade jag ihop med Marian Gaborik i, i Minnesota i början av hans karriär. Han var helt otrolig, snabbaste spelare jag sett. Han, han var ju här och gjorde ett litet avtryck på lockout-säsongen också. Ehm, spelade ihop med Phil Kessel i Toronto också. En, Otrolig talang. Raitare, lite, Raitare. lite kraftig. Ja, verkligen med skott av... Ja, helt helt gudabenådat skott. Så, nej, men han var duktig. Så sen har man ju fått chansen lite så här att spela med Henrik Lundqvist bland annat i landslaget och många skickliga spelare. Jukka Hentunen där i, i Schweiz var väldigt viktig för min karriär och Ulf Söderström som vi har pratat om tidigare. Eh, Christian Berglund, vi drev ju på varandra i, i unga år och mm. jag tacka för mycket. Att han, han gillar inte att förlora i golf ens <coughs> Han gillar inte att förlora i någonting så, så det var väl en av de grejerna som, som vi som, som grupp verkte fram redan på juniortiden. Det här med att, att älska och tävla men ändå kunna vara kompisar fast man inte tycker lika. Mm. Eh, det, det är väl en, en sak som, som jag önskar att man kan få in lite mer i, i föreningen i Färjestad nu och framförallt i juniorleden, det här med, med tävlandet och att det är okej att bli lite förbannad på varandra och det är okej att förlora och bli, för, bli grinig och, och ta det på rätt sätt när man vinner. Just den balansen, den, den hittade vi väl tycker jag, även om den, den ska tyglas. Den, den blev lite, inte lite som, vild ja. i, i början, men vi, vi hade Harald där som sagt som, som försökte att både entusiasmera men samtidigt också kontrollera och vi, även om man inte fattade då allting så, så ramlade väl polletten ner efterhand. Mm, men du blir ju mer jag tänkte på Jörgen Jönsson, han var med Mästarnas mästare mm. där och gjorde den riktigt där, du är för snäll för att göra en sån grej men du är strax efter där, en blir lite konstig när, när det börjar dra ihop sig. Ja, nej men alltså, jag, jag var två olika personer mm. när jag spelade och, och privatpersonen. Jag har lite svårt att bli så där förbannad som jag, som jag blev då och det är väl på gott och ont. I takt med att man har blivit förälder också och skaffar familj så får man tona ner de där sidorna och, och det har också varit en, en del i att jag inte har velat riktigt gå in i och jobba för ett, ett lag nu efter karriären. Att jag vet hur jag blir när jag går in i någonting, mm. då är det 110 procent också och eh, fullt fokus på att vinna. Det, så är det bara och jag har ju som sagt eh, Sätt det blir ett lugnare liv. Ja, det blir ett lugnare liv. För mig har det liksom inte, m, nästan inte varit värt att spela på, på hästar eller kasino eller någonting sådär. Jag blir mer förbannad när jag förlorar än glad när jag vinner. Och, mm. äm, det är väl en tråkig grej att ha på många sätt, men det är också en förutsättning för att bli framgångsrik tror jag. tio mm. år sedan Färjestad vann. Vad va tänker du runt det? Det, var ju så, ja, det är ju för har länge. Sagt, som jag sa ja, ja. tidigare det här, och Färjestad sista matchen varje år. Mm, Vad betyder det för stan och för vanligt folk? Någonstans så, satt, så smög sig det där på som det sades, att det satt i väggarna tror jag och det satt inte alls i några väggar utan det satt i väldigt många personer som betydde väldigt mycket för den här kulturen och mentaliteten. Och, eh, jag tror att nu måste man försöka bygga upp den igen med, med nya personer som, som kan hitta sin väg att, att tolka den här färgstandarden och, och driva den framåt. Och det, Lite grann som det vi började med när arenan kom till, att då fanns ju redan embryot där men, men alla som, som jobbar för föreningen och, och, och alla spelare och ledare, man måste dra åt samma håll och hjälpas åt. Oavsett om det är pojklag eller flicklag eller damer, herrar. Det ska finnas ett, ett gemensamt sätt att vara och dra åt även om man får ha sina egna personligheter. Så. Det blev väldigt lätt att komma till Färjestad tror jag på den tiden att eh, om man uppfyllde de kraven hur man skulle vara och hur man skulle spela och det här drivet framåt hela tiden och sätta. Eh, klart att man skulle vilja prestera själv men, men det är ju, man får ta en liten del av sig själv för att ge till laget för att det skulle bli bra. Eh, den mentaliteten som fanns där den, den har jag väl kanske saknat sista tio åren just hela vägen ut. Och, eh, sen har ju kvalitetsmässigt eh, det kanske inte funnits lag varje år heller för att vara med och utmana men nu har det funnits och det börjar ju se riktigt lovande ut i år också så för deras del så handlar det om att upptäcka det här med att prestera som bäst när det gäller som mest, hantera pressen och, och um, ta det hela vägen helt enkelt. Förutsättningarna finns även om SHL blir, blir jämnare och jämnare så man måste dit och prova för, för, för att känna hur, hur det känns. Och, och, och lära sig vinna helt enkelt. Det, det är väl min, jag vet inte om det var enkel eller svår analys. Det kan verka enkelt men det, men det är ju svårare i praktiken att få, få, få hela vägen, gå hela vägen fram och som det var där i, på 2000-talet så var det helt otroligt. Ja men alltså det spelar ju ingen roll när ni kom till Stockholm eller någonting. Det gillade inte er nej. och det var tack vare att ni var bra. Ja, nej, men det, det förstår man Man vill ju alltid peta ner de som är bäst och, och för egen del så tror jag jag var med och vann fyra av de sex första säsongerna som jag gjorde i, i Elitserien. Det är klart man inte blir populär då som mm. varken person eller lag. Utan alla försökte ju ta de medlen som fanns för att, för att knuffa bort oss. Och, och det var också en utmaning att inte bara ta sig till toppen utan försöka hålla sig där så länge som möjligt också. Ja, men Det är klart man blir bortskämd också som spelare och alltid får chansen att spela de där roliga avgörande matcherna. Det var inte riktigt lika lätt alla gånger i, i november och, och hitta den där lilla gnistan. Men det är också ja, saker som, som var en förutsättning för att ta sig dit, att, att hitta det där vardagliga jobbet och, och förmågan att och hitta samarbetet i laget och veta att eh, under en lång säsong så behövs alla under olika delar av året. Mm. För sen kom ju Skellefteå där då, då kom det en liten ny stil på det hela. och ja. den det fungerar fortfarande, det åks mycket skridskor. När du spelade, du, du kunde hålla i pucken och kika. Var, man tänkte, nu är det tuta att köra mycket. Och det, jag vet inte, kanske de börjar ändra på det där igen, men vad säger du om hur hockeyn ser ut i ja, all? Ja, alltså det är ju som de flesta ligger i NHL, är likadant. De som blir framgångsrika, de vill de andra lagen kopiera. Mm. Och Skellefteå blev otroligt framgångsrika. Tittar man dock tillbaka på det laget som de hade när de satte den här stilen och det här spelet med Joakim Lindström och Jimmie Eriksson, och Oscar Möller och, och Rundblad och jag vet inte allt vad de hette. Det var ju det bästa laget. De hade det absolut bästa laget på pappret. Så det, I min värld hade det inte spelat någon större roll vilket sorts spelsystem de spelade. Ja, utan, men det var lirarna, men <laughs> resten var krigare. Ja fast de, de spelade alla likadant mm. och, och hade den... Det, det var lite annorlunda, de hittade sin väg pressa otroligt hårt och det var svårt att hantera dem, men min bild är i alla fall att utan den talangen och den spetskompetensen så hade inte det spelsystemet blivit lika framgångsrikt. Utan det är spelarnas förmåga att utföra spelsystemet som är det viktigaste. Sen är det lite tråkigt att det är så många lag som har anammat det där som inte har samma skicklighet och det blir, det blir inte så underhållande att se på. Det har hämmat kreativiteten på framförallt forwardsidan i Sverige under under nästan tio år, så det glädjer ja, mig ja, att man ja, kan så. spela på olika sätt, dra ner tempot, hitta passningsspel, eh, samarbete och, och inte bara gå framåt. Det finns en tid för det också, men i min värld så är de bästa hockeyspelarna kan kontrollera tempot och hitta tid och, och ta bort tid när, när de vill lite grann. så um, det, det är väl inte någonting som som ska speglas på dagens A-lagsspelare utan det är väl mer någonting som, som ungdoms och juniorsidan måste jobba med. Sett lite grann det ut på junior-VM tycker jag de senaste åren, att, att svenska forwards är inte riktigt så kreativa som vi skulle önska utan det är mer backarna som har haft tid att, att fylla ja. på, och åka med pucken och, och spela underhållande. Men, men forwards behöver, behöver vi hitta en växel till i, i svensk hockey för att det både ska bli underhållande och framgångsrikt. Vi mm. börjar ju se ibland också till och med att det är lag som, när man har förlorat en del och har lite problem, man börjar spela lite styrspel och, och vänta in lite, så det är kanske är på väg tillbaka lite. Ja, Någon men, mix i alla fall. Styrspelet har väl funnits där under, under hela vägens gång, men, men de, de lagen som har varit framgångsrika, med Skellefteå och Frölunda också till viss del, har, har ju verkligen predikat det här pressspelet i, egentligen över hela planen. Och det har ju ställt stora krav på, på fysbiten och, och lägger man stor först stor vikt på fysbiten så blir ju tekniksidan kanske lite hämmad också. Så vi får se men allting är ju trender. Ett tag så på 80-talet så var det ju väldigt vänta i mittzonen och 1-3-1 och, mm. och den biten. Och, så det ändrar sig över tid och, och ingenting är väl eh, sagt att man inte får spela på det ena eller andra sättet. Men i, i min värld i alla fall så tycker jag att, att färgsta, dag, dagens Färjestad har kommit en bra bit på att hitta balansen där med när man ska pressa och, och, och inte pressa så att säga i sitt styrspel, sitt pressspel i, i anfallszonen. Eh, går man bort sig för mycket så blir man bara trött. Man måste ju hitta ett sätt att ta tillbaka pucken utan att slösa för mycket energi. Så hur man än väljer att göra det så, så, så gäller det som sagt att spara energi så man kan anfalla med pucken så. Men Du menar på att man måste tänka om lite grann här så att man får tillbaka de här spelarna som har lite mer skills? Jag ser ja. på Frölunda när de spelar och för ett fullsatt januari, januari, ta sedan det det. Det är in och pumpar och pumpar och pumpar och pumpar men det, det är bra sällan man får ihop någonting utav det. Ja... Om man äh, tittar på hur mycket tid man har på pucken äh, kanske. Det, det är väl en, en analys som är, som är ganska bra faktiskt. Att det, det gäller ju att ta tillbaka pucken och sen gäller det att kreativiteten och förmågan att anfalla också. Jag, jag vill ju påstå att 2011 när, när vi vann senast där mot Skellefteå så hade vi ett ett uttalat sätt där det var 80-20, så om vi inte hade mer än 80 chans att vinna pucken så skulle vi styra och, och vänta. Och, men när vi däremot pressar då pressar vi och vi pressade ganska ofta för vi hade chansen och vi hade pucken och kvävde många motståndare på det sättet. Och jag tycker tempomässigt så trots att det är 10-11 år när man tittar tillbaks på, på matchen så var det ganska så högt tempo redan på den tiden. Så, eh, alla spelsystem, det blir ju svårt att spela mot dem de som har ett högt pucktempo. De som kan spela, de som kan läsa spelet och, och, och ligga rätt i banan. Så det hade vi en stor fördel av under den här eran när vi hade väldigt skickliga lag också, att alla kunde läsa spelet och fylla på i rätt lägen. Och jag tror att det kändes som att det var ett ganska högt tempo att möta Färjestad på den tiden. Grabbar som mm. spelar hockey och alla ungdomar och så där. Jag tänker på det här med att skydda sig när man spelar hockey. Jag tänker på som eran generation, framförallt elva Kanske hade en sån som Sandi Lindström och Jonas Frögren åkte dem och såg ut som de fyllde lådor och släckte dem. Då var det, då, då var det som att dra de, de klippte dem alltså. Men, men så, de, de seriet är inte på det sättet idag utan nu kommer det lite från sidan och man har inte koll på att de andra är riktigt. Nej men Ska vi vara ärliga så, så fanns det ett annat sätt att se på, mm. på tacklingar i, på den tiden. Alltså, jag som var över att spela AHL i början av 2000-talet och de som var över tidigare än mig. det var ju... Det handlar ju bara om att överleva egentligen, för vissa var ju helt galna och, och sådana tacklingar applåderades ju. Eh, där man släckte motståndare till höger och vänster. Det är egentligen inte en del av hockeyn tycker jag heller. men eh, eh, Däremot så uppmärksamheten har ju gått ner betydligt också spelförståelsen igen på, på, på spelarna. Ja, men, de är vana att inte tackla sig i unga år och sen går tempot upp och man har inte riktigt hunnit med tankeverksamheten. Och, och, som jag brukar säga att man måste ha någon inbyggd varningsflagga. Står jag med ryggen mot sargen, då måste man känna att det här kanske är lite farligt. Jag borde kolla mig omkring eller att någon kommer. Lite som ett sjätte sinne och det behöver man träna in också och jag tror att det, det är bra att göra det så tidigt man kan i hockeykarriären. Så jag försöker att predika det så gott det går för mina killar att de just ska inte bara köra utan upp med skallen även om de inte får tackla sen. Så. Nej, men är det yngre det kan ju krocka det också. Exakt och det händer ju förvånansvärt sällan ändå får jag säga mm. <laughs> när man kör de övningarna. Så de kan ju men um, det gäller att lära sig att både kanske inte främst ge en tackling men att ta en tackling. Veta hur man skyddar sig och, och då menar jag inte att sätta upp klubban och, och, och skydda sig på det sättet bara utan inte sätta sig i de situationerna där det blir jättefarligt. Mm. Vi ska gå in på NHL här för att jobba på Viaplay här nu. Mm. Det är ett härligt gäng där som ni har. Det är mycket kul. hockeygodingar som är där. Jag tänker på Håkan Södergren. Ja. du är ju han, djurgårdare. Det var ju ett riktigt spöke på 80-talet ja. han är skitbra idag och, och följa med. Och så Grankvist då. Som han kunde väl nästan gå och lägga sig bredvid målvakten när det var kvällen före Marta. Var, han, var, han var på och så du och några hur, hur är det att få göra det i sändningarna det var jättekul att få komma och jobba med, med framförallt Erik från början där som jag kände väl sen, sen Karlstad-tiden. Vi är väldigt olika som personer mm. men, men delar väldigt många uppfattningar om hur hockey ska spelas och framförallt hur man ska uppträda i ett lag. Så, att få chansen att komma och jobba med Erik där som jag fick i början och Niklas Ide som är programledare det var ju en, en, ett jättebra steg för mig för att kliva ur spelarkarriären och hitta mm. något nytt att bygga på. Och vi har otroligt roligt, har väldigt hög inlevelse som, som du förstår och eh, Niklas som var världens bästa innebandyspelare när det begav sig, han ger ju oss chansen att skina och sätter oss i situationer där, där vi kan lyckas. Så det är ett väldigt lagarbete också från, från honom och, och egentligen till alla som står bakom kameran eller producenter eller sminköser eller vad det nu må vara så, så är det som ett team där också. så Det, det är en härlig, härlig vardag att vara på jobbet. Ja, så kommenterar du matchen med Niklas Holmgren. Han förde ju SHL, där ja. ett, väl, elitserien då i många år. Han och Kalle Johansson åkte runt arenorna och så här, och Nu gör han NHL istället. men Spelet i NHL då, vad säger du? Vad tycker du? Eh, NHL är väl också som SHL, att det har varit ganska mycket press och tempot har ju gått upp och man har fått upp farten med, i takt med att man har eh, försökt ta bort hakningar och fasthållningar, precis som SHL. Det eh, blir en del skador på hjärnskakningarna också ju såklart och, och med farten så blir det svårare att hålla kontrollen. Men eh, skickligheten i NHL är ju otroligt hög. Det var ju några som är enormt eh, ja. skickliga. Ja, och, och, och det går egentligen igenom. Det är ingen som inte är skicklig som spelar i NHL idag. Det, på, på min tid om man får säga så, så fanns det ju några som var ganska begränsade hockeyspelare, men mm. de har ju fasats ut. Så. Eh, lönetaket också har gjort att alla är otroligt jämna. Det är svårt att bygga de här lagen som är den som alla vill slå, så på det sättet så har det blivit lite tråkigare. Men å andra sidan så är det många som har chans att vinna och otroligt svårtippat. Ja, det, gör det, det är ju egentligen lika här. För ja. att vinner du här så blir du av med halva laget. Ju. Precis, så det är en annan sorts utmaning. Ja. Men nej, eh, det är... Det är en otroligt kul liga att, att följa. Jag har varit intresserad av NHL sen, sen jag var tonåring också och Niklas Holmgren började kommentera sina första matcher. Han kommenterade Stanley Cup-finalen 94 när Rangers mm. vann senast, brukar han berätta. Det var hans första, mm. eh, första uppdrag borta på andra sidan, eh, på andra sidan pölen. Där och, mm. eh, alltså jag kommer ihåg Niklas från den tiden också, och få chansen att jobba med honom. Han har väldigt mycket att lära. Han är otroligt proffsig och påläst. Och, eh, han är sig själv, även om det ibland kan tyckas att det är lite, lite teater med, med sättet att han kommenterar matcher. Så, så är det ja, verkligen han går ju det. igång. Ja, det är att när han är, har inlevelsen så spelar det ingen roll om det är en pingismatch mot Erik på, på kontoret eller om det är Stanley Cup-final. Det, det betyder någonting för honom. Och just sättet att förmedla känslor. Det är ju det vi jobbar med, som, som jobbar bakom kamerorna. Så, har det har varit väldigt kul och lärorikt. Mm. Ny säsong drar ni igång här nu i början på oktober med Matcher. Vi har ju lite lokala killar här. Jag ju, följer ju Minnesota Wilds mm. mest får jag väl säga. Och där har vi ju Brodin och där har vi Joel Eriksson Ek. Du har spelat med bägge två. Där ja. och de, brodin har ju varit eh, stor roll egentligen länge där, men nu har Joel Eriksson Ek väx, väx, växlat till det sista också. Du, du har ju följt han, du har ju sett att han har varit liten. Förstod du ja. att han skulle bli så bra eller? Nej, så det brukar ju Erik prata om när, när Joel mm. och Olle Eriksson är och åt prinsesstårta i badkarret i, i gamla omklädningsrummet mm. innan de byggde om när de var 6-7 ja, år. Mm. Ehm, och Olle var väl lite yngre. Det, det var väl inte så att man såg framför sig att han skulle dominera bort NHL på den tiden. Ja. Men just kärleken till hockeyn och, och hur, hur länge han har varit i ishallen, hur mycket han har varit i ishallen alltid. Mm. Eh, det börjar ju för att eh, att han har den här höga spelförståelsen. Han är bra och på allt. Han är bra på allt. Och, och sen så hade han en fantastisk utveckling där i sena tonåren, precis innan han kom upp i juniorlaget, där han blev alltså, otroligt vältränad, fantastiskt snabbt. Och, och jag var väl en av dem som förespråkade att han skulle få chansen i, i A-laget tidigt där när vi pratade om vilka juniorer som skulle komma upp. Mm. Att, jag minns att Joel var väl inte den som alla trodde på egentligen i U16 och J18 men sen så hade han en fantastisk utveckling och, och när han fick komma upp så såg man just den här smartnessen att han, han blev bättre av att spela med, med a lagspelare med, med äldre spelare och han förstod helheten och har vuxit in i den kostymen där borta också så det är, han är väl värd allting. Och samma med, med Brodin, att han, man såg det direkt ja, ja, när han kom upp att han, han har det ju bara. Han, mm. han vet hur han ska ta sig ur alla situationer med sin skridskoåkning och sin sin härliga spelförståelse. Så jag delar den uppfattningen att det är, det är kul att följa Minnesota av många anledningar men framförallt med värmländska ögon med, med de två som kommer att ha stora roller. Mm, hade ju en center där som Mikko Koivo som hade en bror som hette Sakko Koivo tidigare. Mm. Nu pratar vi stora spelare och sen så men nu har du gjort dem lite grann i laget där och, det känns som att det är på väg uppåt i Minnesota nu. Mm. Ja, Mikko var ju över i Houston när jag var där också mm. så äh, jag hade förmånen att få lära känna honom, också en sån här person som jag egentligen borde ha nämnt med stora spelare. Han, mm. han var ju ung då men, men en, en väldigt karismatisk person så han lämnade ju tomrum efter sig på det sättet men däremot så... Det kanske var dags att byta? Ja. Det var kanske dags att byta för, för, för Minnesotas del också och börja spela en lite, lite snabbare hockey i utrymme för en sån som Joel exempelvis. Så han har ju tagit full Full fördel av det och, och, och har blivit en arvtagare. Jag tycker de, de är ganska lika som personer, även om Mikko är mer verbal utåt. Så, eh, intensiva och gör allt för att vinna och eh, skickliga på båda sidor av pucken. Tror du det var Valloncali ta sig år 2019? Ah. Det är ingen utav huvudfavoriterna? Nej, andra. men de gjorde det bra i fjol och när mm. Kaprisov eh, har signat den, den ryska superstjärnan så ja, varför inte? De, de gjorde det väldigt bra i fjol som sagt. Och, och, har hittat någonting där de får ut ganska mycket utav sitt lagbygge och har unga spelare som, som har blivit successivt bättre och bättre. Och, ja, fönstret är ju fortfarande öppet. Mm. Så vi pratar om de tunga, tunga lagarna, Tampa har ju vunnit några gånger nu då. och mm. sen Colorado, det finns några fler. där, Vilka vill du plocka in i den allra yttersta favoritskaran? Men Colorado kan man ju inte låta bli att nämna. Frågan är om Vegas däremot håller på att gå lite åt fel håll. Washington är ju alltid bra, men de har ju haft lite svårare att bli lite äldre. Jag tycker Rangers ser intressanta ut. De har byggt om under ett antal år här. Mika Sibaniad, Panarin framåt. De har en väldigt... Panarin är en Ja, de har en väldigt, väldigt hög högsta nivå De har bytt tränare också till Gerard Gallant som är en Respekterad herre, jag tycker att de har inte riktigt fått ihop det i helheten där och med tränarbyte skulle kunna göra att de, de tar nästa steg där. Men det finns lite, lite frågetecken i målet och i försvarsspelet även om potentialen finns. Men det är det lite lika med New York Rangers, Toronto och sådana jättestora klubbar. Det är så mycket som drar, det är svårt att få ihop det där. Det är så ja. stort. Det är klart att det, det är svårt att få ihop det för alla helhetsmässigt just med, med lönetaket också. att Man kan bara spendera så mycket så någonstans blir hålet och hur täcker man upp det? Mm. Toronto har ju haft väldigt, väldigt bra lag i många år. För dem är det svårt att, att hantera förväntningarna och pressen. Ja. så länge sedan de gick mm. dit. Det är väl målvaktssidan även där som, som är det stora frågetecknet och försvarsspelet som har stoppat ja, dem. Det den danske målare Andersson Ja, men han är, han är borta nu och mm. det var väl kanske på tiden att göra det bytet också. Men nej, Toronto är ju att räkna med. De har ju såklart lag för att och, och gå en bit. Men det, det här att göra det i rätt läge, det är då pressen blir som mest betungande och det blir inte lättare för varje år som det läggs på för deras del. Är det några som, överraskningar som du tror kan... Eh, Överraskningar är det inte, men Islanders eh, kommer bli att räkna med också. De är mm. så otroligt ramstarkt by byggda. För dem, ja, de men de är, de är väldigt eh, smart byggda så sätt. Och på försvarsspel helhet utan de här jättestora topparna som, som ska göra alla poängen så, så har de fyra bra kedjor och tre bra backpar. Eh, och, nej, men väldigt välcoachade med Barry Trotz också som hade Washington innan. Så Islanders kommer bli svårslagna. Eh, Sen vet man aldrig, det är något lag som poppar upp här och där och, och, och um, åtta va? kommer bli bra inom något eller några år tror jag. De har fått samla på sig så otroligt många draftval mm. eh, som är på väg att, att, att bli riktigt bra. Tim Stützle, tysken där, Rookie fjol har varit bra, Matthew Kachak, eh, eller ja, Brady-Katjakar som är där. Pappa som heter äh, keith Chuck. Ja precis. Ja, men de, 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 har, de har en ganska intressant åldersstruktur på sitt lag som, som borde kunna göra att när de blir bra då kan de bli en överraskning. Så frågan är om det blir i år eller om det dröjer något år där. Nu mm, tar vi Filip Stosskille och Rasmus Asplund som är på väg in i, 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 Buffalo. i Buffalo här yes. lite mer på permanent basis. De har också att många sådana här var i början men, oh. men, men de har inte lyckats få ihop det ändå. Så Jack Eichel då, han som är stor, stora stjärnan där, det, det är lite lurigt runt det. Det är inte bara och bara. Nej, Buffalo har varit misskött länge. Ehm, trots att man har haft Eichel som du säger som är en av de bästa spelarna i, i ligan, säkert topp tio, så får man inte ihop det och han har en, en nackskada som man är inte är överens med, med klubben om hur man ska behandla. Så han kommer bli traded i någon form, han kommer inte vilja spela för Buffalo längre. Och, och kan inte han spela för Buffalo så, så är de ett ganska mediokert lag det med i övrigt. Ja, så, eh, Rasmus för, för hans del, har han har gjort mm. det väldigt bra. Han har varit borta ganska många år nu och kämpat sin, in och hade en förhållandevis bra fjolårssäsong. Så jätteviktigt år för honom och, och verkligen ta klivet in på allvar och, och visa att han är en, en spelare varje dag där borta. Så, det finns mycket hockey i Rasmus och han har varit beredd att betala priset och vänta. Så, så nu han ska så så att säga och, och ha ett riktigt bra år. Men tufft i ett Buffalo som, som ser ihåligt ut. Så Marcus Johansson också i, mm. i den nya Seattle Kraken. När det var expansion förra gången och Las Vegas kom in då, de var ju med direkt och hög vad tror du om Seattle Cracken? Det var det ingen som trodde på Vegas heller inför Nej. den säsongen utan man tänkte att det skulle bli som ett traditionellt expansionslag som har varit med Nashville och Minnesota tidigast innan det. Men de gjorde det fantastiskt och fantastiskt bra och tog sig hela vägen till final har varit bra sedan dess egentligen. Seattle har väl kanske inte tagit lika namnstarkt lag, men, men det är ett homogent lagbygge och de har lönetagsutrymme kvar. De har varit ganska rädda om det och det tror jag har varit smart. Det ska nog inte förväntas att man bara kan plocka och gå till Stanley Cup-final utan de har varit lite mer defensiva men bra målvaktspar har de i målet där med, med Colorados Grubauer som, som um, har signat som Free Agent och Dridger från Florida. Stabilt sex ganska defensiva backar och sen har vi Marcus där på forwardsidan. Marcus Johansson, han, han har ju gått i eran Ja lite grann så. För att och jag, jag kommer ihåg när han kom fram då, ja. han tränade enormt hårt. Var, han skulle bli bra. Ja men Marcus är och har varit väldigt bra och pålitlig mm. och, och hade ett jättejättebra slutspel med Boston där som sent som för ett par år sedan, men har haft lite skadeproblem och, och flyttat runt en hel del de senaste åren. Efter Washington har han fått flytta. Ja, precis. Men, men när han var i Boston där så hittade han verkligen rätt och visade vad bra han är. Så jag hoppas att han får chansen att göra det igen efter ett par jobbiga år i Buffalo och Minnesota där han inte kom till sin rätt och hade lite skadebekymmer och äh, men kanske inte trivdes riktigt hundra heller. Så jag hoppas att han hittar rätt där i Seattle och, och får visa vilken superkille och superfantastisk eh, hockeyspelare han är. Så, så, har vi krypit över 30 sträcket också. Jag mm. kommer också ihåg när han kom upp där, precis som du sa, med, med ett härligt driv och i både skridskåkningen och som person. Eh, väl värd all framgång och känner väl nog själv att det här är lite sista, sista chansen att, att verkligen bygga vidare på sin karriär. Jag ja, precis, med det sagt så, skulle det inte funka så, så har han ju en storebror här som gärna skulle se att han vände hemåt och spelar i samma lag. Mm. Sen har vi ju Oskar Klefbom också som i Edmonton, men vi vet ju inte riktigt med honom. Men Edmonton är ju ett speciellt lag, en annan min favorit är det, Gretzky, växte upp i ja, mm. Gretzky och, och det gänget. Och nu har de också haft många tidiga draftval och Connor McDavid och sådär. Men vad tänker du med Oskar Klefbom? För han tog sig ju ja. en rätt stor roll där innan han fick problem. Nej, men Oscar har ju Super mycket problem med sin axel. Eh, sprang på honom i paddelhallen här för, för någon vecka sedan och operationen verkar ha gått bra, men det handlar om att bygga upp sig och, och ta tid. Så den här säsongen är väl körd, har man gått ut med och sagt. Eh, sen handlar det om att, att skapa lugn och ro för honom också och bygga upp den och se om, om den kommer tillbaka i spelskickligt slag. Jag tyckte att han var på väg och som du säger växa in i den rollen och, och klara av Um, bära mycket istiden Ja, bära den mycket istiden och blev lite satt utanför sin roll kanske. Han är inte um, den offensivaste backen, så sett att han, han bara spelar framåt. Han är väldigt, väldigt allround och, och duktig att spela mot de bästa spelarna i de andra lagen. Så I en sån position så, så var han på väg att växa in till, um, till verkligen en av de bästa backarna i ligan. Men det är klart, skadebekymren um, saktar ner honom en del och um, det är ju väldigt tråkigt för det är ju också en, en superkille som um, som har mycket hockey kvar i sig. Mm. Svenska hockeyspelare här... Eh, det finns ju några äldre bra bäckis eh, till exempel. Mm. Och, ja, det är ju fler men utav de yngre eh, spelarna så har det ju mest kommit fram med backar de senaste ja. åren. När det är lite tunt. Vi har Elias Pettersson till exempel som kan bli något vi vill ju ha någon som är gärna i närheten av topp 10 om vi säger det, i ligan. Ja, vi saknar väl forwards kanske som kan vara med och, och, och utmana på riktigt. Vi har ju Mika i, mm. i Rangers också som har visat under ett par år att han är på väg att och, och, och knacka på dörren till att vara en topp 10 spelare i poängligan också när, när allt stämmer. Och, och honom ska det bli intressant att, att följa och Elias Pettersson verkligen också. Han, på dörren. han är dörren Ja, men han är så smart och spelskicklig ja. ändå så att... Um, mellanår i fjol och sen är det kontraktssituationen som ska lösas annars så står ju han och knackar på dörren också från, eller till att bli en riktig stjärna i, i hela ligan skulle jag vilja påstå. Jag gillar hans sätt att spela väldigt mycket. Finns det något mer? Ja, William Nylander i, i Toronto är väl lite steget under där och, och där... Det är några till av de tunga där. Ja det. precis men annars så nej vi, vi har väl ingen riktigt som, som är och, och aspirerar på de eh, siffrorna som du pratar om där. Vilka vinner då tror du? Vilka vinner, om du får säga ett lag bara och en, och en Det är svårt att gå emot och säga Colorado men det är mycket baserat på det som vi såg i fjol så innan, innan man har spelat ett par omgångar här så, så är det väldigt svårbedömt tycker jag. Så. En bra svensk jag... som är relativt ung, Landeskog och, och Ranta, men mm. har Många riktigt bra. Ja fjol. men de har en kärna där och, ja. och jätteduktiga jätte backar, och unga spelskickliga backar som, som gör att de är de har byggstenarna men det handlar om att och, och lägga dem rätt där för att det ska bli riktigt bra hela vägen också. Och, och jag är inte bäst i världen på att tippa så jag ska egentligen inte tippa på något lag. Ja. När börjar ni sända matcher? Den, den, den 12, :e, vi sänder ju alla matcher på Viaplay mm. men med, med studion så börjar vi den 16. :e gör vi, så 16 :e oktober laddar vi för. Mm. En annan viktigare fråga som jag har till dig, vilka, vilka vinner SHL? Du får tippa vilka vinner så är i år. Men jag säger som jag brukar säga när min son frågar om, om, jag, ska, om, han tror att Färg om jag tror att Färjestad vinner. Att jag, jag tror inte, jag hoppas bara. Mm. Jag hoppas på Färjestad, men eh, jag tycker Rögle ser bra ut. Jag tycker att Växjö är, är bra. Skellefteå skulle kunna... Det är många lag som Frölunda. Eh, det är samma sak är där. Att bil. Det, ja, lite så. Och, och jag, jag har en bra känsla när det gäller Färjestad, det har jag. Men det är en lång väg dit och jag vill inte jinxa någonting. Nej, men det, är ju, det är ju några lag som, som är lite före de andra. Färjestad är och... Fär ett av dem. Färjestad är ett av dem och har ju ofrivilligt lite grann kanske blivit indragna i det här favoritskapet som är tungt att bära. Så det ska bli jättekul att se hur de klarar av att ta sig an den uppgiften. Det, det finns ju egentligen inte något annat mål de kan ha än att gå hela vägen. Det, det spelar ingen roll vad de kommer säga för att det är det som, som folk förväntar sig här. Och Jag vet ju hur svårt det är att, att hantera pressen så jag hoppas och tror att de är, de är lyckligt ovetande än så länge och att de tar sig an uppgiften på rätt sätt. Mm. Och sen har du gått in i styrelsen i Färjestad också. Så där. Du, är ju en, du blir ju automatiskt en stor ambassadör för, för det här laget i den här stan. Då. Men, vad tänker du om framtiden ska med sådana här grejer? Om du ska vara med någonstans? Ja, men för, för egen del, där och, och fått förtroendet att sitta i styrelsen så, så handlar det om att vara lite bakom kulisserna bara och försöka men se vad som funkar och inte funkar och komma med mina åsikter och inspel och, och också få en ursäkt att följa matcherna Man lite mer ingående. Man lyssnar på Rikard Wallin eller? Ja, det beror på vilken fråga. Mm. Och det får du väl egentligen fråga de andra om. Men jag tror att det är ett intressant, pers det. intressant perspektiv i alla fall att ha någon som kommer från sporten även i styrelserummet. Att, att ha just den förståelsen att inte kanske åka med i känslomässigt heller i, i alla svängar som en sol säsong är och sen eh, ska ju jag såklart försöka strida för, för att eh, det sportsliga får så bra förutsättningar som möjligt eh, och, och komma med mina insikter och inspel där i, i de stora penseldragen men, men jag har ju ingen, eh, vad ska jag säga, jag har ju ingen erfarenhet av just styrelsearbetet än så jag försöker mest vara med och, och, och se och lära och lyssna än så länge. Det, det, det är en rätt skön roll att ha. Jag tänker på att du vill inte vara med i management. Den. Har du tänkt på det någon gång? Ja, men det, Runt laget närmare alltså. Ja men när jag fick frågan om att, att kliva in i den positionen så kändes det som att det är en bra sätt också att få lite större förståelse för vad, vad en idrottsförening bakom kulisserna faktiskt har att göra med. Så jag tycker det är jättespännande och är jättepeppad och glad för, för uppmärksamheten, eller för, för chansen, men, men just uppmärksamheten att, att vara med runt laget och det är ju det är killarna på isen och, och, och tränarteamet som, som vi ska titta på. Det, det jag och, och mina kollegor i styrelsen gör det ska ju inte märkas, vi ska ju bara finnas där. Mm. Jag ska också säga att du är ju med och du har varit med oss stö som stöd till många olika grejer barncancer och cancer jag, jag Berätta lite om sådana här grejer som det är ju vanligare i Nordamerika än vad det är i ja. Sverige. Ja, men jag har väl haft den åsikten att vi svenska idrottsmän och, och framförallt hockeyn i allmänhet skulle kunna göra så mycket, mycket mer eh, för att stötta de som har det svårt. Man, har, man är ju otroligt privilegierad att få göra det man älskar och får, bra, få bra betalt och, och just få den uppmärksamheten. Så för, för min del nu så handlar det om att försöka sprida lite ordet och, och göra det jag kan för, för att stötta de här familjerna och kan man åka och träffa någon som, eh, som man kan sätta ett leende på läpparna för att de gillar hockey eller för att man bara kan vara en kompis så, så gör jag jättegärna det och jag önskar att, eh, att både Färjestad och alla andra idrottsföreningar också kan, kan ta det eh, kändisskapet eh, som spelarna har och om det är så är jag är ute och pratar med, med barn i skolan eller stötta sjuka familjer eller hjälpa till på något annat sätt så, så ger det en väldigt mycket tillbaks också tycker jag som spelare och eh, ja, men vi, vi kan bli bättre på det överlag och, och just den här AjaBajaCancerorganisationen den, den träffade väldigt rätt för, för mig i hjärtat att få vara med och, och hjälpa till det där det, det känns som att man gör skillnad direkt istället för att bara kanske ge en slant pengar till en organisation som, eh, som man inte har någon hands-on förmåga. Så, eh, vi, vi är jättetacksamma för alla som vill vara med och, och, och finnas till hands för de här familjerna som, som har det tufft. Mm. Rickard är en av de bästa här genom alla åren. Stort tack för att du tog dig tid. Ja, men tack själv. Mm. Och till er andra då, ni följer väl i Glimt TV på Zappa, Telia, kom hem, Ni följer oss även på Glimt.tv och vi finns även på Youtube då. Ni kan titta på lite äldre grejer. Det kan vara hockey, det kan vara amerikanska bilar, företagssalong och vad ni vill här. Men det viktigaste är att ni fortsätter ha en bra dag och må bra. Tack! Mm. Glimt Sports Hockey presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Mm. Racketcenter i Karlstad. Nu är inomhussäsongen igång! Och Elektra Lindblad